Ja, och då finns det lite att säga så här i orostider för den djupa staten. För svensk vidkommande så är det naturligtvis fullkomligt storartad. Alla i Stockholmsförvaltningen är asnöjda. Men det är klang och jubel. Marsmånaden, den blir en klang och jubelföreställning utan tidigare skådad omfattning. Det är helt otroligt. Det här blir party helt enkelt på Arsenalsgatan 8. Mina vänner, det är fredag. Det är den 5 mars 2021 och minsann, idag är det dags för fredagsmys här i myshörnan med Conny och mig. Ja, Conny, vad har hänt här i världen? Tar du det på 2 minuter så... Ja, ja, fan, det är fort gjort. Ja, nej, men det blir nog lite halvlångt mys idag. Ja, det blir några grejer så här. Vi har tagit upp det här med Texas, för det verkar ju vara lite rörd. De verkar ju lite, inte sådär, men lite stingsliga, va? När det kommer till ja, viss företagsgruppering, eller man ska säga vissa globalistiska företagsintressen. Det verkar, ja, ja, de hade ju lite väderfenomen där som gjorde att de nog kunde koppla ihop. Ja, men det verkar så. Lite, ja. Och det blev inte just så mycket bättre sen, va? För då var det väl den här lilla processortillverkaren, va? Intel heter han, va? Ja, det är stämd av någon då sådär och ja. Ja. Och liksom ungefär som förklarar att men tänk på vem fan det är som bestämmer här och nu, va? Det är svårt att inte se det som så, ja, faktiskt. Ja, är det jävla patenttrollbolag. Ja, det? Och det är ju lite speciellt att man har liksom, och man sa så här, det här bolaget då, VLSI, plockade två patent som inte används på 10 år från bokhyllan och sa, vi vill ha $2 miljarder. Dessa skandalösa krav från VLS är något som skadar de som är de verkliga innovatörerna. Ja, vem är det som kan hålla sig med de här, ja, typen av företeelser? Ja, VLSI var väl då, så vitt det var känt i alla fall, det står så här, namnet VLSI har ett ärofyllt förflutet. Det låter inte så ärofyllt, men det är tydligen det i alla fall. Och det, som en ASIC-tillverkare med ledande EDA-verktyg under 80-talet, VLSI tillverkade Ericssons första ARM-processorer och Ericsson var VLSIs största kund i slutet på 90-talet. Tänka sig! Det är lite grann som det där med kryptografen, tror jag, va? Lite kryptografen. Ja. Och sen la man bara över patent i det här bolaget, så den ägnade det där bolaget sig bara åt, ja, så att säga, patenttrolla. Ja, så. Men det verkar de ha upptäckt nu. Det verkar som inte det går klart längre. Ja, nej, det verkar ju en tråkig historia. Sådär, alltså. Mycket. Och Texas har då även då i allmänhet, men och i synnerhet domaren i den här tvisten då, han heter Alan Albright, det var ett konstigt namn, och han har rykte om sig att döma till fördel för patentinnehavare. Fanns det inte någon annan som... Det finns en annan Albright som direkt kommer till minnet. Det var inte så mycket patent och sånt där, men det var men ändå samma intressesfär på något vis. Absolut, absolut. Madeleine men Albright. Det kanske är ett vanligt namn i just den svängen. Det kan det vara. Jag vet. Vem vet? Vem vet? Jag har ingen koll på det, alltså. Condoleezza Rice och Susan Rice är säkert släkt. Ja, det är de ju. Det kan vi inte skoja om. De är faktiskt, det var inget roligt. Det var ett tråkigt skämt. Ja, det var tråkigt. Skämt. Ja, det var ju dåligt. IG på mig där, alltså. Då vet vi det. Conny har mycket roligare humor idag. Så, nu ska vi se här om vi hittar något annat. Ja, det kan man ju säga att vi gör. Vi kan säga så här, MSB. MSB, främmande makter sprider lögner om vaccin. De varnar för spridning av desinformation och att vilseledande uppgifter hotar de svenska vaccinationerna mot covid-19, rapporterar Sveriges Radio Ekot. Ja, och det är aktörer som vill underminera förtroendet för Sverige. Jävla och typ. Av aktörer som drivs av ekonomiska intressen. Tänk dig, okay. Alltså. Nu ska vi börja, vi börjar så här också. Vi börjar med ekonomiska intressen. Det är per definition så, alltså enligt MSB sätt att se på saken, så är det så att vaccinationsfrågan här, den drivs inte av ekonomiska intressen. Eftersom det var ju något dåligt. Okej. Okay. Ja. Så mycket i alla fall klart i den delen. Och ja,
Ja. Underminera förtroendet för Sverige. Det låter ju komplicerat. Ja. Är det möjligt överhuvudtaget i det här läget? Nej. Det pågår väl så... Ja, liksom. Alltså jag vet inte ens, det kommer ju mer här längs vägen nu liksom. Ja, men det är... Nu jävlar blir det åka av, det är helt säkert alltså. Det här är ett av de tätaste mysen som kommer att ha gjorts. Helt garanterat. Man kan väl möjligtvis säga också att när det gäller vaccin och grejer, vi kan tänka oss en större framtid för det ryska vaccinet faktiskt i det som kommer här nu. Än faktiskt alla andra vacciner. Ja. Men vi får väl se. Skulle man kunna tänka sig ligger lite i korten. Mm. Skulle man kunna misstänka sådär. Jaha, så står vi då här under livsporslin. Ja. The Delawarean Candidate. Ja, oh, man blir ju lite ledsen när man ser han alltså. Men det är, ja, nu har han ju pratat med Nancy då via videolänk. Och avslutar alltihop med att fråga henne om det var läge för att ta frågor eller någonting och sådär. Ja. Och hon såg lite förvånad ut och sen bröt hon sändningen. Ja. Ja. Jag vet inte, verkar inte så... överbefälhavarmässig. Nej, hela vägen faktiskt. Och jag vet inte, nu kollar att jag flaggstängerna bakom honom, men jag tror inte det sitter några örnar på dem om vi säger som så. Ja, det är... Ja, men... Jag vet inte. Det är lite, det spricker, det krackelerar underlivsporslinet på något vis. Alltså. Ja, det... Jag vet, det är som att säga sist. Det går inte ens att vara ironisk längre. Det är tragiskt. Det håller jag absolut med om. Alltså det är faktiskt så. Och man får nog nästan anta att han är görande tillsagd. Alltså. Och sen om det är Nancy som säger till honom det han ska göra. Och, men någon säger till Nancy vad hon då säger är det att han ska göra. Då är det så. Fall, ja. Nancy har nog klart för sig ungefär att det är nog inte bra att hålla på med den här typen av övningar att då så att säga anstifta som man har gjort då innan det här. Hon har ju känt till det också. Ja, och det gör ju att hon sorterar in under en lagstiftning eller så att säga en motsvarande brottsbalk då, som gör att hon inte kan inneha sitt ämbete då. Utan hon är ju så att säga fair game alltså nu rakt av i och med det. Och det ska man också veta att sen 2001 så har USA varit ett krigstillstånd. Så också ja, så det finns några lager på löken där, så det är inte alldeles sådär helt givet liksom det ena och det andra, utan och naturligtvis används ju det så att säga för att spela det här på rätt ställe ur rätt perspektiv eller rätt sekvens ur rätt perspektiv. Ja, det är klart, för att kunna nå effekter. Mm. Ja, synergiskt eller synergieffekter då. Och det är ju naturligtvis någonting som de verkar ju vara lite händiga på det här alltså. Inte så händiga som vi skulle vara om vi höll på, men nu får vi ju inte hålla på så där. Men vi skulle kunna hålla på så mot dem om vi fick chansen. Då skulle vi kunna ge oss hålla chansen, på. Då, så hade jag kan tänka mig att göra det, absolut. Då hade vi kunnat spela det där. Det är helt säkert faktiskt. Ja. Ja, och Danmark kan bli medägare av en vaccinfabrik i Israel. Alltså Israel och vacciner, det börjar gå lite, verkar vara liksom en... Det är en fråga. Det är en fråga. Den kan man faktiskt kika lite på. Den är väl lite som den är liksom. Faktiskt. Ja, alltså att Danmark skulle bli medägare i någon vaccinfabrik sådär. Vi kan ju säga så här att är det någon i dagens läge som inte tror att de här läkemedelsföretagen ägnar sig åt enskild vinstmaximering. Svar på den frågan är nog nej, trots allt. Alltså, sådär. Och då kan man säga så här, då är det ju någon form av vaccinbusiness-hysteri i det här. Det måste det vara. Ja, visst. Och då kan man ju tänka sig det här med fästingarna. Skulle det kunna vara samma tema kanske? Svårt att undvika den tanken liksom. Jag har någon sån här gammal handbok i... ABC-tjänst alltså och biologiska stridsmedel. Och just det lustigt är det där att de här fästingarna, de används alltså. Man har man ju ägnat sig åt förr i tiden alltså, redan för länge sedan. Alltså. Och kontaminera dem med olika substanser för att få smittspridningseffekter. Det är ju lite lärtsjå. Tanken fanns tidigt att använda dem som biologisk vapen helt enkelt. Men så skulle aldrig läkemedelsindustrin komma på att göra. Nej. Hur skulle det se ut? Det går ju inte. Jag menar, läkemedelsindustrin är väl troligtvis den enda industrin som kan tänka sig att se miljardmarknader försvinna. Ja, men så måste det. Ja, det tror jag. Det tror jag också. Absolut.
Det är nog ingen diskussion faktiskt. Nej. Det är maken till altruistisk skrå. Herregud. De har ju för fan. Hade det varit länge, ja men de hade ju haft glorier på sig allihop. Mm-hmm. Alltså. Alla gånger liksom. Det är de som gör den där juicen som finns i affären. Innocent, det är en sån apelsin med glorier på också. Finns det schamp också såg jag här i badrummet. Då, alltså, det heter Matrix Absolute Solution. Heter modellen. Ja men gnin, det är på kroppens största organ. Det är säkert, ingen som har tänkt någonting. Ja men det är säkert skitbra alltså. Mm-hmm. Ja, på tal om det då, så FIE 31 lurade alla, hade inte cancer. Vad fan, finns det någon som håller på med opinionsbildningstrick? Ja, ljuger alltså i opinionsbildningarna. Och ska om sådana saker? Ja, det är faktiskt magstarkt, det måste komma ifrån. Jag menar, sitta där i tv och säga att jag har cancer och alla tycker synd om det. Så, ja. Det är väl bra att du inte har det inför sig, men ja. Någon slags uppmärksamhet. Känns det som att... Är de ute efter? Ja, det verkar lite så va? Faktiskt. Det kan vi väl nästan... Ja, och... jaha, och Biden, han står ju på naturligtvis. Ja, Biden är bra. Ja, vi gillar Biden nu. Men det blir lite märkligt då sådär. Vid det här laget kan man säga så här att... Alltså, förnöjsamheten med underlivsporslinet som presidentiell... företrädare eller vad föreställare ska vi kalla det honom för kanske, eller presidentföreställande kan man kanske till och med säga, det är nog inte, alltså förtjusningen är inte total överallt, det är jag säker på. Nej. Och nu vill alltså Biden, eller nu har han då så att säga förbjudit försvarsartiklar att sälja försvarsartiklar eller försvarsmateriel ska vi säga Till Ryssland. Och de blev lite förvånade. Ja, för de hade inte tagit emot några vapen sedan andra världskriget, sa de. Men vi som är lite mer sådär, ja, vi som brukar titta på Gustav den tredje tid och sånt här. Och Delaware och allt det här. Vi misstänker att det sitter djupare än bara i tapeten. Vi tror att det sitter i själva stommen, det här. Och möjligen är det väl så att till och med att amerikanska investorföretag finns med i de här sammanhangen. Och kanske kan det vara så också att de här sitter kopplade till andra investorföretag som faktiskt har sålt grejer dit. Och det här gör ju det hela till en lite sådär annorlunda situation. Om inte Ericsson kan sälja telekominfrastrukturteknik till Moskva. Mm. Det blir lite tokigt. Ja. Det blir lite tokigt, helt enkelt. Skulle man kunna säga. Men ja, det är nog ingen som har tänkt på det faktiskt. Nej, det är det. Alltså, det tror inte jag. Mycket för att tänka. Nej, du har nog helt rätt. Det bara händer. Och ja, Sydkorea verkar ju ha någonting gemensamt med den här frågan och den här omhuldade och samvetsgranna moraliska läkemedelsindustrin. Och Sydkorea sjösätter utredningar efter det har dött två personer dagarna efter man har fått det här AstraZenecas covid-19-vaccinet. Mm. Det är ju lite speciellt. Ja, det är väl därför de undersöker. Ja. Och man, alltså, nu känner jag till fler människor som blir sjuka av vaccinet än jag känner till människor som blir sjuka av det här viruset då, som grasserar tydligen. Ja, det verkar inte så lyckat det där jävla vaccinet. Nej. Helt enkelt. Det där går nog bort vad det lider, va? Vi ger inte det så jädra lång livslängd till faktiskt. Nej. Det är över ett par månader kanske sen är det. Ja, det får vi nog ta så. Ja, och det är ju faktiskt så här då när det gäller Joe Biden, att man har kommit överens mellan ett antal senatorer på båda sidor mittgången alltså. Mm. Bipartisant. Ja, att alltså säga det mentala tillståndet hos presidentföreställaren verkar lite sådär. Ja, de tvivlar helt enkelt på att han ska ha tillgång till kärnvapenknappen, om vi säger så, enkelt uttryckt. Det tycker de definitivt. men nu börjar ju de också tycka att han verkar till och med vara en lite fara för
Ja, de tycker inte han ska kunna starta krig hur som helst. Nej, nej, men det är ju lite så konstigt sådär. Alltså. Nej, nej, visst. Jag tycker inte heller han ska kunna starta krig lite hur som helst. Nej, faktiskt. Han kanske inte skulle kunna göra det, nej. Det är ju nog så, faktiskt. Det är bra, och det kan ju vara så att folk i allmänhet liksom börjar tänka i de termerna då, liksom i den riktningen att ja, han kanske är utgör någon form av risk att han försätter då andra länder i en situation som de faktiskt inte vill hamna i. Så kan man ju tänka sig att det kan vara. Det kan man absolut göra. Mm. Och det skulle ju se för jävligt ut om det trappades upp i Östersjöregionen. Ja. Då har han ju ställt till det jävligt. Då har han ställt till det. Det har han gjort. Det hade... Ja. Han var tjurigt. Ja, men han är ju ändå vår vän. Det har SVT sagt. Vår vän Joe Biden, vet jag. Så under, ja just det, det sa de, ja precis, alltså. Vår vän, ja, vår vän, ja, vår vän Joe, ja. Ja, ja. Ja, jaha. Du, sen visar sig den här underrättelsetjänst giganten FBI har varit i farten. Och frihetsberövat en annan valsedlar. Ja, men så kan man väl säga. Och då, ja, men, inte nog med det, de utdömde inte dödsstraff för de här valsedlarna. Ja, men, eller hur, också. De mördade liksom. Ja, för det, de där valsedlarna skulle bevaras någon viss tid. Var det, ja, jo, det låg på det. Ja, det var 22 det månader, har jag hört. Ja, något sånt där. Ja. Och, men, längre men det sket de i då? Eller? De sket, de tyckte de passade bättre än sådana här pappersstrimlare. Jo, ja. Det tyckte destruktionsapparat, ja. Nej, jag vet inte det, men fan, det är ju sånt som, ja, det händer, sånt som händer. Ja, det får man ju räkna med. Ja, jag vet inte. Det vet väl alla att myndigheter kan göra fel, det är ju inget ovanligt. Ja, ja, visst. Och då i värsta fall får man gå till KU om man vill. Och vill man inte så låter man bli. Så är det ju naturligtvis. Ja, det är ju som en... Vi har ju ändå fri vilja i det här landet. Så. Ja, men lite så. Och ja, det är... transparens i Joe Bidens administration, säger man. Och ja, och alla kan se att det är ju det är, helt enkelt. Det är, ja, mycket bättre transparens nu. Han tar emot mycket såna här öppna frågor, precis som vi gick med om från början här då. Att, de stängde ju liksom ner sändningen där då. Så det blir ju sådär lagom med transparens, om man så säger. Ja, det var inte så transparent gjort, det var det ju inte. Det var lite otransparent. Det var, otransparent. Det var en viss intransparens möjligtvis. Ja, ja, ja. Det blev lite dunket. Ja, det blev en intransparentes, ja, helt enkelt. Men samtidigt så är det ju, med, det är ett ord som folk får stifta bekant. Det får nog vänja, transparens. För alla förstår liksom att den bästa boten mot dåligt beteende, det är transparens. Det är få människor som beter sig på ett sätt de vet det är dåligt, om de vet att många ser dem. Ja, nej, men så är det ju. Det. Ja. Det är inte känt. Så man kan säga att motviljan till transparens grundar sig ofta i någon form av, så att säga, dåligt samvete. Ja, om man uttrycker sig lite enkelt. Man, uttryck absolut. Sådär. Alltså. Man vill kanske kunna gynna sig själv lite mer än vad man vill att andra ska förstå att man vill. Om man vill vara lite snäll, säga. Så ja, man kan det, säga då. Det var tjusigt. Ja, då har man inte varit elak mot någon. Och sådana där grejer som du alltid är. Ja. Inte alltid. Jag kan vara snäll. Jag, egentligen inte. Ja, du sa en gång. Ja, men du var ju ute i sjöss och ensam på båten. Liksom, så då gills det ju inte riktigt. Ja, ja, det här med att ja, beskriva historien. Va? Den är ju som den är. Och... historien har ju beskrivits som den har beskrivits av den som har dragit fördel att beskriva den på det vis som har skett. Och det kanske inte har varit så där lyckat i alla lägen. Inte för alla. Men... och om man nu tror att det är Gud Fader som har beskrivit historien och den är så fullkomlig och så här, då ska man nog faktiskt ta och revidera den uppfattningen, tror jag. Det är faktiskt bra. Och det kan vara en särskild eller särskilt fördelaktig tid just nu. Faktiskt. För nu kommer det ju som alla kan se liksom att nu kommer det grejer här, alltså. Och det är klart att det kan inte vara så här roligt att vara som Kajal Marcus i det här läget. Det måste vara tråkigt. Ja. Eller? Det är svårt att säga något annat. Jag är glad att det måste vara det. Det måste vara lite tråkigt. Lite tråkigt måste det faktiskt vara. Ja, och då kan vi kanske vara lite ledsna för hans skull då. Ja. I samband med det. Ja.
det är väl ganska viktigt att vi är det just då. Mm. Så han känner att, få lite sympati helt enkelt. Då. Jag tycker faktiskt nästa gång du har ett mys så i sympati med Marcus. En sympati tyst minut. Nej, men lite kajal. Det vet du fan nu. Ja, men du kan ju inte, om du permanentar håret så då jag. Nej, men jag har faktiskt gjort det en gång. Jag vet om jag så var det med dig. Ja, jag var inte det jag ville komma fram till. Jaha, det gick ju så där alltså i på somliga håll då i, vad är det, Texas eller Mississippi? Det var nog Mississippi det där. Ja, det var. Med 78% mejlrösterna. Visade sig vara lite felaktigt. Det var ju inte presidentvalet det där. Nej, det var inte. Det var någon annan val. Så men ändå, men, alltså 78% av mail-in ballots då. Poströsterna alltså. Var liksom fejkade. Ja, de var fejk. Men det var ju en ganska hög procentsats. Det är en ganska hög procentsats. Det är nästan som man kan snacka om att det är satt i system. Det är svårt att se hur du ska nå sådana siffror om det inte är satt i system. Alltså, slumpen genererar inte sådana siffror. Men om det pågår sånt och inte högsta domstolen vill ta hänsyn till det. Men vad händer egentligen med människors förtroende för högsta domstolen? Ja, nu kan man väl säga att det är nere på nivån. Är de bara pedofiler eller allting? Säljer de vapen också? Och narkotika? Ungefär så. Ja. Men det kan man väl säga så här om du... Om, med avseende på den här Delawarean candidate där, då kan man väl nästan säga någonting i stil med att alltså det är en jävla tjusig, det är en jävla tjusig historia. Vi satt långt fram i natt och diskuterade det här med så att säga, hur det sitter ihop över frihetskriget, mordet på Gustav den tredje eller för då alltså införandet av högsta domstolen, och det gick ju lite steg här, så var det samma år som i USA, hur det här förhåller sig tid till franska revolutionen, vilka intressen som finns inblandade i det här, hur man kan så att säga, lätt se vem som har gjort vad med vilket syfte i det här. Mm. Och det är ju inte särskilt komplicerat, man kan ju dessutom faktiskt ta det på, man kan fan ta det på Wikipedia alltså. Man behöver liksom inte, man behöver alltså inte gå längre än till Wikipedia. Nej. Och det är ju inte det så att säga organet som har ägnat sig åt den minsta graden av tillrättalagd historieskrivning där, det som vi pratade om nyss där med att beskriva andra världskriget och så här. Det kan vara lite ofördelaktigt nu när man till och med torskar på det lilla man ändå har varit tvungen att säga. Då kanske det hade varit klädsamt att säga så här, ja, vi hjälper till istället och försöker rikta upp det här skiten. Så kommer det inte bli fallet som alla kan se, och jag tycker alla ska dessutom googla på uttrycket biträdande justitieminister och se om ni ser något roligt där konstitutionellt för svenskt vidkommande. Då ska ni tänka att vi har ju ingen maktdelningsprincip här, utan vi har ju folksuveränitetsprincip. Men så kan ni ju fundera på över då den här verkställande delen av det som normalt sett utgör maktdelningsprincipen. Hur den förhåller sig då till den dömande, och tänker då hur kanske det här möjligtvis kanske kan bli lite tokigt om man gör som Sverige har gjort vid några tillfällen. Va? Men nu skulle de aldrig göra så igen utan att tala om det. Nej. Att det blev så, det berodde bara på att de insåg inte de negativa konsekvenserna för hela folket. Ja, just det, precis. Alltså, gör på två stolar, ja, precis. De förstod liksom att det var dumt. Precis, de missade ju det. Alltså. Ja, det var ju som, så det var ju det blev ju lite tokigt. Ja, det vet ju inte vi om det, för det är ju ingen som har talat om det blev tokigt. Så här. Och jag vet inte om det kanske är därför de har haft några KU-förhör någon gång. Det kan mycket väl vara. Men det har ju som sagt, som alla vet då, det har ju inte blivit några påföljder i stil med att dömd till döden genom gruvlig tortyr och sånt där som nej, det var den, Göran Persson den äldre blev då sådär. Nej, det värsta verkar var Stefan var, nu kommer jag inte riktigt ihåg, men alla 7-8 prickar från KU. Det var inte Stefan som hade det. För mig. Alltså, och det är väl ungefär det närmsta du kommer gruvligt och tyr med dagens system. Ja, visst. Och det kan vara bra. Jag tycker inte vi ska ha gruvlig tortyr, inte ens mot någon som faktiskt förtjänar mot det. Mot Kajal Marcus? Ja, kanske. Nej, det ska inte vara så. Nu ska vi prata om Kajalis. Varför det? Okej, då pratar vi om Kajal Marcus. Ja,
han har i alla fall inte läst så mycket av vad Christopher Wray säger i olika förhör och sådana där grejer, helt säkert. Och, eller också har han just det. Och sen så konstaterar man att Christopher Wray, han ljuger, ja, som man säger så här, som man hade betalt för att som ljuga. Som man hade betalt för det. Men han tillhör ju underrättelsetjänsten, så det kan man ju inte så säga så mycket om. Han gör ju bara sitt tjänståliggande. Jajamän. Ja. Och ja, det går ju så där för Christopher Wray och det går så där för FBI. Mm. Alltså det är inte helt okej att stjäla röster till exempel, eller ta de där rösterna och förstöra dem. Nej. Det är till exempel en sån grej som bara för att ta ett, som vi har pratat om. Alltså ett exempel då att... Det är förtroendemördande sånt. Ja, men, ja, men det kan man väl säga så här. Att det är som... Det är väl svårt att tro att de här FBI-gubbarna liksom helt var en, som en liten självständig cell som bara gjorde så ingen hade någon koll någonstans. Ja, men vad är hela avdelningen någonstans liksom? Vad gör ni här? Man kan inte ha kört helt och hållet på eget initiativ om man säger det. Verkar ju, någonstans måste det funnits sanktioner också i de här delarna. Och det är väl möjligt att Christopher Wray kanske har spelat med det här så att säga hela tiden. Det kan vi ju låta vara osagt, men i alla fall. Det blir ju lite tokigt i alla fall när då Kaj Ahlmarkus håller på som han gör, va? Och nu, men nu har vi kommit ner på den nivån att nu börjar folk nästan misstänka Kaj Ahlmarkus för att vara tvingad till att hålla på som han gör. Det är ju lite där vi ligger nu. Och ja, nu är det nya hot mot USAs kongress från högerextremister då. Ingen av de 280 som greps var vänsterextremism, Antifa eller BLM. Man kan börja med att säga så här att när det gäller den här typen av brottslighet, och det var inga vapen som upptäcktes. Nej, för övrigt. Det är ju det ena, och därför liksom blir ju själva det här kuppförsöket blir ju inte samma. Det är inte möjligt att det är samma brottsrubricering som man har angivit som grund för att göra riksrättsförfarandet. Det är helt bortkastat hela skiten. Men det var ju aldrig det handlade om. Nej. Och det kan man ju säga, där är han ju så att säga väl på bollen så där. Att det här är bara trams då. Ja. Men nu är det ju så att han tycker då att det är ju faktiskt då högerextremister. Ja. Men det lär ju visa sig så att säga. Ja, och, alltså det finns ju filmer på nätet där det står liksom Antifa-gubbar och klär om till Trump-supportrar. Ja. Men så säger man ju så här då från FBI:s sida, och det är i någon mån eller mening speglar ju också lite grann det vi säger. Vi vet inte exakt hur FBI förhåller sig till alla delar i organisationen alltså, i det här. Och det är klart att några bra måste det ju finnas, och då räcker ju det så att säga för att infiltrera olika operationer och låta sig att det blir stingoperationer istället. Det är ju naturligtvis så rensar man i FBI samtidigt. Men den slutliga frågan blir ändå till slut då, vad ska man med den här jävla gigantiska apparaten till? Alltså, det är ju liksom helt... Och då säger FBI-chefen då i det här ärendet då att så här långt har vi inte sett några bevis för att personer kopplade till Antifa eller Black Lives Matter skulle kunna kopplas till det som hände den 6 januari. Och man kan väl säga så här att om det skulle visa sig att man har avlyssning på till exempel Nancy Pelosi och de här, om att man kan då motivera det rättsligt, då är det ju lite annorlunda lägen. Då har man ju bevisning där helt plötsligt. Och ja, Nancy och sin sida torskar ju på det här genom att vi har vetat om att situationen har förelegat men inte åtgärdar den. Så hon sitter ju liksom i hissen hur som helst. Och det är egentligen bara frågan om vilken ordning som de olika förloppen ska spelas ut för att gynna varann till större del då. Det är ju själva grejen här. Och Kaj Ahlmarkus är ju då... Han är ju rätt extrem skulle jag vilja påstå. Han är oerhört extrem. Ja. Han är värre än Bagdad-Bob för de som är gamla. Ja, visst. Alltså. Ja. Det här är något helt... Det är något helt jättekonstigt. Han spelar en klass för sig själv. Alltså. Han slår ju liksom Wolfgang och allihop på fingrarna. Danmark tycker då att det är icke önskvärt då att man ska så att säga repatriera jihadister som man har släppt ner dit då. Och det kan man väl förstå alltså, det för kan man. Om någon kommer hem och pratar hur det egentligen ligger till med hur så att säga de här jihadcellerna och så vidare har byggts upp och vad man har fått sin träning ifrån för några intressen då så att säga, och där det då finns förbandsinstruktörer nere i Syrien, Irak, för att då
tillhandahålla utbildning för medelmåttiga rebeller då, eller medelmåttiga terrorister då, som då skulle störta Bashar, ja just det, skulle då störta Bashar al-Assad då. Det där är ju, men det här vill man ju så att säga inte flagga för mycket för. Nej, det nej, kan man ju förstå. Och då kan man ju säga så här, det finns ju, eftersom Joe Biden då till exempel som vicepresident då, har sett till att hela den här affären med då den här fantastiska Benghazi och Hillary Clintons e-mails och allt vad det är. Hela arabiska våren. Ja, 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 visst. Han var ju med hela resan. Ja, så det där är ju, ja, det är ju bara en liten del. Ja, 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 ja. Men det kommer ju naturligtvis inte bara ge sig iväg. Det är ju som det är där nu. Tvärtom, det kommer komma mer och mer. Absolut, så är det bara. Ja, och att det finns en gemensam nämnare då till Skandinavien och ja, vad fan ska man säga? Ja, ingen nytt. Egentligen är det ju bara att titta vem fan som har tagit hand om telefonen och kraft. Så alltså, är de där så är det där. En snabba väg. Ja, ja, då behöver man inte hålla på och bry sig så mycket. Och på tal om det gänget då, och på tal om de här kontrollfunktionerna då, så sparkar man då den här chefen då, eller direktören för det här företaget då, som är då ett samarbetsföretag till det här kända svenska telekombolaget då. Och där Texas är ju alltså vad man i det läget kan kalla för välinfiltrerat helt enkelt. De har helt enkelt inte hajat ett skit av vad som har hänt där. Eller, eller då som man säger så här att jag eller också har de ju det helt enkelt. Och då har ju Stockholmsbyråkratin varit där och så att säga det kanske sitt. Kanske det är en slump att det är Texas som slopar liksom. Nej, nej. Man skulle kunna säga det. Alltså. Man skulle kunna säga det, att det. Man skulle kunna ta det som en indicie på att man är i Texas nu. De får reser sig upp och gör bara processen kort rakt av. Vi skiter i det där jävla tramset. Vi vet vilka som ligger bakom. Mm. Vi vet vilka som ligger bakom AstraZeneca. Vi vet vilka som ligger bakom våran kraftförsörjningsinfrastruktur. Vi vet vilka som ligger bakom vår telekominfrastruktur och så vidare. Ja, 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 det. Det är bara vad det de är. De fick dåligt väder och sen släppte de alla restriktionerna. Ja, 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 men ja, så var det ju då liksom. Ja. Ja. Jag ser man hur lite väder kan ställa det till. Kan man säga, ja. En som inte släpper väder i särskilt stor omfattning, det är Maria Sakarova. Och stenhård alltså. Det. Hon är bra. Ja, henne gillar. Ja, ja. Hon är bra. Och ja, ja, vad ska man säga, västuppbackade oppositioner i Ryssland är inte liberala och demokratiska, utan ledarna är då egentligen agenter eller så här under influenser då, alltså det är påverkansoperationer helt enkelt. Och ja, hon säger så här. Vi tänker väl direkt på Carl Bildt och Navalny. Bara jo, men alltså, ja, men det är ju liksom inte, ja, det är inte så mycket att säga. Liksom. Det är klart att, men nu är ju Carl Bildt en jävligt bra kille. Alltså. Han är oerhört bra. Om man vill se hur dåligt allt är, så är det han man ska titta på. Ja, men de har missuppfattat det där. Ja, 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 nej, han är underbar att ha som, för att se hur kast det är. Ja. Mm. Man skulle kunna säga så här, om det var en enda ryss någon gång någonsin som hade lagt sig så mycket i svenska inre angelägenheter som han har gjort i de ryska. Ja, det. Då skulle man kunna säga, då hade, det varit lite, då hade vi förstått. Mm. Gäller gamla Jugoslavien också för den delen. Ja, men då. Ja, ja, men jag tror det var. Ja. Var inte han där någonstans med dominiummaskiner? Han var det med dominiummaskiner ihop med Soros. Och Lord Malloch Brown va? Och sen var det ju den här amerikanska Brown, generalen också. Ex, just det. Ja, men så. Ja. Pireus. Ja, Pireus. Petreus. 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 Det är många namn att hålla ordning på. Ja, och ja, vi säger så här då, eller Maria Sakarova säger så här. Om människor eller politiska krafter stöds från utlandet, finansieras från utlandet och driver en politik som är gynnsamt för främmande länder, där lägger vi till så här, det är artigt. Det är artigt sagt. Där. Det kunde vara gälla ett fåtal svenskar också. Mm. Samtidigt som motsätter sig våra nationella intressen då, ryska. Ursäkta. Till förmån för andra staters, inom citationstecken, intressen. Ja, det är väl lite intressant också att det är staters situation. Vilken typ av liberal demokratiska krafter är det här egentligen? Mm. Och vi tänker ju genast på till exempel hedersambassadören i Ukraina. De är där för demokratiutveckling. Ja, ekonomi och demokratiutveckling. Och demokratiutveckling. Ja, och man, tänk vad man tar ett sånt gäng. Alltså. En sån anfallstrio. Alltså. Ja, ja, ja. Det är en kedja. Alltså. Forza. Ja. Alltså. Shit, alltså.
Va? Stockholms byråkrati i sin Göran Persson, murbräcka numera i varje Swedbanks hatares mun liksom. Den gode Carl Bildt naturligtvis. Och sist så här, med facit i hand, Göran måste verkligen skratta. Du har varit glad när han blev erbjuden att bli styrelseordförande. Han anar aldrig vad som skulle komma. Så Göran sover nog gott med nätterna nu. Och då är ändå inte Systembolaget uppe. Annika Sten var ju då på Systembolaget. Och shit, det var härver alltså. Och de hade ju kataloger så här då på den tiden. Med, efter det här med vin och trädgård där. De kunde få allt från sparkcyklar till större segelbåtar där. Och för inköparna där. De, alltså, det var ju riktigt lite... men som vanligt då. Välorganiserat. Får man väl säga. Fantastiskt helt enkelt. Och sen har vi då... Ja, Snygeman då. Ja, vad ska man säga? Rekordprojekt försenat igen. Elkunder får vänta på lägre priser. Skandalbygge. Nu var det så här, det var 7 miljarder spänn. Och man skriker och skränar om det här. Det kan man säga så här. 7 miljarder spänn, det räcker till några toadörrar på Karolinska ungefär. Mm. Eller någonting i den stilen. Det är liksom inga... Och hålla på och yvas över det här. Det är ju fan konstigt. Men i alla fall då, ett sånt här infrastrukturprojekt borde naturligtvis, det är en samhällsangelägenhet. Det kan ju liksom inte trilla mellan stolarna på det här viset utan att det sker med ett syfte, det är klart att det gör. Jo, men om ni nu hade byggt ut det här nätet då, och sen, då kommer ju frågan upp så här, ja, men det är ju bara att se till, då har vi ju bara själva kraft på tillflödet som är frågan då. Ja, och då kommer det fram att... Men vindkraft fungerar ju inte när det är kallt och mörkt, höll jag på att säga. Men det blåser ju inte på nätterna. Nej, det är ju liksom helt otroligt bra det här. Och då kan man väl i det, eller ur det perspektivet nästan säga så här, det är ju undra om inte Ygeman är lite lurig på det här viset. Och som sagt, vi är inte helt säkra på det här med den biträdande justitieministern, om det kanske är möjligtvis så att man har gjort en liten variant här nu igen. Det har ju hänt förr med energiministrar och digitalministrar och... Ja, de byter keps lite då och då. De har ju haft lite dubbla sådana där. Det var ju till och med så de avslutade med... Det var ju så många olika sådana kombinationer som... Och etc. drog man till med också. Det var ju lite magstark skrivningen då. Alltså. Och det var det är Wikipedia igen. Man beskrev det. Jag tror det var 5 olika ministerposter då. Liksom. Som hade suttit dubbelt då. Det hade varit det och det och det och det. Och etc. efter 5 stycken, så jag menar, det är väl oändligt. Det har väl hänt, det verkar ha hänt förr i alla fall. Så, man fick mer än 5 gånger. Man fick det intrycket i alla fall, och det är liksom att säga så här, det är ju otur bara, naturligtvis, men det blir ändå risken för att man så att säga ur det perspektivet sitter på 2 stolar och så att säga, därmed har korrumperat hela det som egentligen inte är någon, ja så att säga, maktdelningsprincip alls då, eftersom det är folksuveränitetsprincip. Men då har man korrumperat 2 gånger för säkerhets skull. Ja, det är dubbelkorrumperat. Det är dubbelkorrumperat då. Och ja. Och sen har vi ju den där fina bilden, men ja, det är, kanske vi ska tala tyst om våra skenheligheter här. Och så ja. Durham. Ja, så har vi Durham, ja. Och ja, han han börjar prata om de här FBI igen alltså. Att det verkar korrumperat. Ja, men inte kan den här Peter Schrock och Lisa Page och de här. Inte fan kan väl de vara korrumperade. Nej. Då skulle ju någon ha sagt något. Ja, då hade Andrew McCabe sett något. Ja. Ja, men det hade han ju. Och Jim Comey, han hade definitivt sagt något. Han hade koll. Han hade ju koll. Han hade mer koll än Ray alltså. Och Ray har bra koll. Ja, men så är det ju alltså. Och... ja, nu har det kommit upp en sån helt en radda med olika handlingar och dokument. Ja, alltså den länken bör man klicka upp och kolla. Det är en hel del det är liksom, att titta på. Det är nästan lite svårt att värja sig för intrycket att det faktiskt är sant. Tycker man ja, säga. Det kan man säga. Ja. Och i sen då, eller sedan kommer det här att ja... US reportedly names conditions for Russia to avoid new sanctions. Ja, och då är det ju väldigt speciellt. Alltså. Då, nu ska ju inte vi vara sådana. Och naturligtvis, Mike Pompeo är värdelös, rätt korkad och allt sånt här. Och därför har han varit underrättelsetjänstgubbe och CIA-chef. Ja,
Och bara för han var så riktigt värdelös så blev han utrikesminister också sen då. Ja, men nu var det ju Sergej Lavrov, han sa ju någonting om det här med att han undrar hur det gick till med analysen av den här Novichoken till exempel. Gjorde han? För Sverige och, hade analyserat det ju tidigare. Ja, och då hade de ju sånt som kunde analysera och jämföra. Det är ju svårt att analysera som referensvärden alltså så. Ja, ja, och det är ju ganska viktigt. Och ja, nu uppmanar i alla fall då amerikanska utrikesdepartementet och säger så konstiga grejer. Men det lustiga med det där är att man kan faktiskt byta namn då. På Sverige och Ryssland bara som exempel, ja, så låter det lite konstigt. Och som man tänker på Sergej Lavrov och så. Mm. Faktiskt, man kan säga så här då. Att vi uppmanar Sverige att deklarera och förstöra sitt odeklarerade kemiska vapenprogram under internationell tillsyn. För vi har aldrig hållit på med sådana här grejer, nej, forskning på det här, utan att vara med i det här. Inte ens kärnvapenprogrammen och sådana här. Vi hade internationell tillstånd för det. Alldeles säkert. Och för övrigt gjorde vi ingenting speciellt i det där. Nej. Dessutom så är det ju faktiskt så att vi får ju Nobelpris när vi Precis, ja, det glömde det, ja. Alltså, glömde det. Ja, visst. Ja, så har talesmannen i alla fall pekat på lagliga påföljder som beskrivs i US Chemical and Biological Weapon and Control and Warfare Elimination Act från 1991, CBV. Utrikesdepartementet använder förevändningen från 91 års lag för sina Navalny-relaterade sanktioner den här veckan. Det är ju samma Navalny vi snackar om här. Alltså. Ja, och det är ju lite speciellt. Alltså. I ett uttalande den 2 mars sa utrikesminister Antony Blinken att USA utövar sina myndigheter i form av sanktioner för att sända en tydlig signal om att Sveriges användning av kemiska vapen och missbruk av mänskliga rättigheter har allvarliga konsekvenser och tillade att all användning av kemiska vapen är oacceptabel och strider mot internationella normer. Och då börjar vi genast tänka på de här viruserna egentligen. Vad är det liksom något sånt här, kan det bli så då att man rent av, om man säger i en rättslig och juridisk mening, kanske kommer fram till att det här är ju faktiskt ett brott? Och även om så att säga det verkan, eller så att säga den virologiska effekten kan bedömas vara ringa, eller hur vi nu ska bedöma det, så blir det ju lite av att välja mellan pest och kolera då. Och på tal om pest och kolera så vet vi att det var en svensk som grävde upp digerdöds, ja, just eller spanska sjukan. Ja, ja, ja. Grejer i, exakt. I Alaska. Ja, och den här forskningen pågår då i Umeå då. I Umeå, det pågår massor i Umeå. Ja, som jag kanske lite så. Egentligen inte borde pågå faktiskt. Ja, men faktiskt. Alltså, och kraven i den här då lagtexten då i amerikansk så är tydliga. Sverige har möjlighet att undvika framtida sanktioner enligt denna lag. Om det tar på sig skyldigheten att förstöra, använda kemiska vapen, tillåter inspektioner vid anläggningar för att verifiera att denna skyldighet uppfylls. Och det är naturligtvis, om det är så då har ju då amerikanska myndigheter rätt att kontrollera till exempel vad som försiggår i Umeå där de analyserat det här och kommit fram till att det är Novichok. Och om de nu, det är ju så, alltså, de måste ju antingen erkänna att de har Novichok eller också tillåta en inspektion. Då, de har ju redan erkänt. Och är det så att de erkänner att de har Novichok, då blir ju frågan liksom här, då kommer ju den här in då. Alltså. Mm. Ja, för något tillstånd har de ju inte för att ha det. Och de har ju redan erkänt att de har Novichok. Hur skulle de annars kunna påvisa? Jo, det var väl det som Sergej Lavrov tyckte det var lite konstigt just. Alltså. Det, jag förstod inte riktigt. Man förstår varför de väljer att inte svara överhuvudtaget. Ja, det är väl lite så. Ja. Och på tal om den här typen av kriminella, djupt oroande individer, så kommer vi då osökt in på Advokatsamfundet. Advokatyren. Det är lite grann som man tycker att det var någon viss greve Malcolm, va? I Midsommarnattens leende som tyckte att ni är en slags parasiter på samhällskroppen. Jo, han uttryckte det väl ganska bra. Ja, advokaten Egerman var inte så högt hållen i Trump är ju inte så för med, vad var det han sa? Det finns inte några advokater som tackar nej till pengar och berömmelse. De flesta verkar ju inte vara det för att se till att lagen efterlevs. Nej, men det verkar inte. I alla fall inte om det verkar till deras nackdel. Så är det definitivt inte. Så är det definitivt. Du har ju tagit upp det mer än en gång i mysen. Liksom. Jag har aldrig hört en svensk advokat stå upp och säga någonting om
ja, konstitutionella saker nej, och sånt nej, för det nej, landet. Nej, det är ju som ett... Det är ju bara ett skämt, det luktar skämt ja. Till och med. Men på tal om de här underrättelsetjänsterna och den här lilla firman FBI då. Mm. Där kan man väl nästan tänka sig någonstans att det finns några bra också då. Vi ska inte utesluta det på det viset i alla fall. Och ja, det här är jordens största folkbildningsprojekt. Och nu erkänner FBI då att det fanns inga vapen som upptäcktes under den här tilldragelsen den 6 januari. Kapitolium, ja. Mm. Men det var ju konstigt som sagt. Då blir ju många av de här frågeställningarna kring riksrättsförfarandet, det blir ju jättekonstigt. Och möjligen är det inte tillåtet med, så att säga, att väcka den typen av processer utan att ha, så att säga, skälig grund. Och då ska man helst borde inte... Det borde ju inte vara det i alla fall. Men lite så, va? Ja. Ja, vi snackar om en annan skönlirare nu då. Han har en frihetsplan. Han har vi skällt på genom åren. Ja, tidigt. Ja, vi slutade definitivt när han sköt ner en rysk kärra där. Alltså. Eller han gjorde inte det, utan han skulle få skulden för att skjuta ner den där. I alla fall. Men det var ingen som svalde det betet. Nej. Och sen blev det, ja, så att säga, en statskupp istället. Så blev det. Ja, ja. Men sen har det, gått till sig. Ja, sen har det gått till sig. Helt klart. Det har gått till sig så i den milda grad alltså att Aftonbladet måste skriva om hur dåligt det är med demokratiutvecklingen där nere. Kanske vill de skicka ner en trojka svenska Stockholmsbyråkrater. Ja, visst alltså. Ja, nej, det är ju faktiskt lite speciellt. Alltså. Nej, vi tror nog Erdogan klarar sig väldigt bra utan... Det var nog lite därför han kickade ut Turkcell till exempel. Ja, han det kan man lite vara faktiskt det faktiskt. Du också. Ja, men inte så mycket men... Nej, men lite. Ja, lite. Ja. Okej. Ja. Och lite till också. Ja. De tappade 10 miljarder va? För att få dra. Ja, det var en gäng miljarder i alla fall. Ja, det kostade dem. Det tog de bara rakt av. Mm. Det gjorde ingenting. Nej, och det visar ju att det låg ju någonting ännu värre i andra änden då. Ja. Så, ja. En annan grej som faktiskt gäller för 5G. Det är lite latcho då. När man... konstaterar att meteorologin alltså kommer att bli lidande av att man installerar 5G. Och då kan man ju säga så här, en förutsättning för att hålla koll på eller kunna hålla på med vädermanipulationer till exempel, det är ju det då att man har kontroll på meteorologin. Du kan ju inte ha en massa näbbiga jävla meteorologer som inte vet vilken hand som föder. Alla heter ju inte Per Holmberg liksom. Nej, men sådär alltså. Mm. Och det kommer ju bli svårt alltså. Och då kommer ju de märka då att det här blir inte så bra liksom. Sådär, så att... ja, och därför vill man då inte från meteorologihåll då, det meteorologiskt håll, ha 5G som försämrar prognostiseringen. Och det skulle ta då samhället och världen bak till 1980-talet då man inför 5G på det sättet. Och ja, för de som vill hålla på och latcha med vädret för att ställa till översvämningar, snö, åska, hagel och drivis och vad det är de vill ställa till med då. Det enda de inte lyckas ställa till med tror jag, det är klimatuppvärmning va? Mm, det verkar gå trögt. Det verkar gå trögt. Och ja, vad ska man säga? Det är naturligtvis ingen som vill kännas vid någonting. Ingen känner någon. Nej. Har faktiskt aldrig träffat någon annan heller. Utan, och det mesta sker för det allmännas bästa. Ja, så, det är ju lite sammanfattningen av den delen. Som vanligt. Och sen så hände ju massa grejer igår då. Och det var en massa flygplan som landade här och var, och de flög hit och dit, och det var faktiskt riktigt rörigt. Eller ja, det var inte, det var mycket, mycket verksamhet som bedrevs. Och men det var man ju faktiskt både klara med även från Göteborgspostens sida, tror jag. Ja, absolut. Och nu i morse då så var ju himlen då över Göteborg var ju ganska full med flygavgaser, eller vad ska kalla dem för, whatever då, vi kallar det för det. Rester efter flygplan som hade flugit förbi. Men förklaringen till det är naturligtvis den här flygningen som de sa skulle förekomma. Det var ju bara det. Men de måste flugit hårt med den där lilla flygplanet, en inmotorig Cessna då. Som lyckades nu förstöra hela morgonhimlen över Göteborg då, i de här sammanhangen. Från 9 meters höjd. Och jag menar, den här Cessna då skulle alltså flyga på 900 meters höjd för att kolla värmesystemet i Göteborg.
Det är den officiella historien. Mm. Lät och jättebra. Då, ja, och jag menar, de gick alltså ut i GP och varna för att nattsomnen kunde bli störd då, för att en enmotorig Cessna flyger runt på 900 meters höjd. Det kan vara så att det är det så. Det kan vara, möjligtvis var spårvagnar inställda där på natten kanske. Så då kanske det fanns en chans för Cessnan att bryta igenom. Ja, vi kan i alla fall konstatera då att enligt folk på, vad ska vi säga, kallar de för då? Ja, enligt så att säga, moraliskt tvivelaktiga människor ska man säga, kan vi kalla för. Så hade man noterat igår att amerikanska marinkåren hade landat på Landvetter. Mm. Och det verkade inte vara så där jätteglatt att de hade gjort det. Mm. Och det var ju tydligen ingen bekämpning heller. Det var ju en tråkig historia att man inte försökte spöa på dem där. Men det är ändå främmande militär. Liksom. På svensk mark. Jag menar, var de inte inbjudna eller? Det vet ju inte vi. Nej, men, nej. Ingen har sagt något till mig i alla fall. Nej, och ingen har sagt något att de kom heller. Nej. Den enda hinten man har fått kanske, det är ju från Must. De har hintat lite. Att det skulle, de sa någonting om det skulle kunna komma ett militärt angrepp. Så var det Men då kan man ju säga så här. Men då borde det varit rabalden när de landade. Det är ju inte mycket angrepp om det inte blir rabalden. Nej, men det kan man väl säga så här, att det är som militär närvaro är en sak. Det är ju en helt annan sak då för så att säga, att motverka den då. Då måste man kanske höja våldstrappan några steg. Och det är inte, kanske man inte är inte pigg på det alltså. Nej. Och det verkar ju finnas ett par kärer till här från olika länder. Ja, kanadensarna. Ja, till exempel. Och engelsmännen var redan på plats utanför Göteborg. Visst var det. Ja, de hade en ledningskärra och två stycken större kärer då, så vi förstår det här på vår kristallkula, kan vi säga. I Palantiren. I Palantiren, ja. Och Musts vision, ett säkrare Sverige i en osäker värld. Ja, det kan man ju säga. Det går ju att hålla, det går ju att dra det en gång till och säga så här, att ett Sverige blir ju, ett likadant Sverige blir säkrare i en allt mer osäker omvärld. Om man håller på som vi gör som neutral part och ska tjäna pengar på alla konflikter, då ligger ju liksom det i själva affärsidén att ha ett säkrare Sverige i en allt mer osäker omvärld. Ja, den är ju relativt sett säkrare då. Ja. Och man kan väl säga så här, det säger väl en del om benägenheten till konfliktskapande i alla fall för svensk vidkommande. Och som sagt, vid det här laget så borde nästan alla ha förstått att det är väl den typen av verksamhet man bedriver när man verkar utan att synas. Det finns väl en anledning till att man inte vill synas. Det är det här dåliga samvetet igen. Ja. Det är inte säkert att alla skulle uppskatta det här om de hade klart för sig vad det egentligen var för någonting de såg framför ögonen. Nej, inte rätt upp och ner faktiskt. Men om man tjatar lite på dem. Ja, kanske. Men man måste ju säga så här också. Om det nu är så att man skickar in då reguljära enheter så här in i det här landet. Ja. Då, det är som jag sa till igår alltså. Mm. Och så var ett oerhört arbete så att säga, att karaktärsgranska de människorna som man skickar in i världens mest mutbenägna land med så att säga den största plånboken liksom. De du skickar dit vill du faktiskt vara så säker du bara kan på att de är omutbara helt enkelt. Eller hur? Ja. Mm. Och så att säga, svenskars bästa grej liksom. Mm. Att vara omutbar. Ja, du. Svensk nationalsport. Ja. Jo. Jaha, och Justitiedepartementet gör ett uttalande om att man utreder vidare på Hunter Biden i skattesammanhang. Vi tror nog mer att det är SEC som är frågan om penningtvätten. Och jag tror att penningtvätten, den kommer att slå tillbaka på Sverige. Och om inte annat så kommer den här penningtvätten att slå tillbaka på Delaware i någon omfattning eller en annan form. För Delaware är nämligen ett skatteparadis, New Sweden alltså. Det är ett skatteparadis i USA. Lustigt nog alltså, så är det liksom bankskojeri där som är en av grenarna.
tänka sig. Ja, men fan kunde ha trott det alltså. Det var väl varken Napoleon eller Gustav III var så där satans råda banker, så vitt jag förstår. Nej, det är svårt att få det intrycket. Med tanke på ja, faktiskt. Det verkar lite sådär halvknöligt. Han verkar inte helt imponerade hela tiden. Och sen, ny teknik, säger de, bygger ett 5G-nät i luften, kan täcka hela Sverige. Teracom och Ericsson då. Ja, men det är klart vi ska ha privata intressen som är vinstmarknad. Ja, men eller hur? Ja, men det är klart. De skulle aldrig utnyttja det. Nej, nej, nej. Finns nej, inte nej. En chans. Det där gör de bara för allas bästa. Ja, alltså man... ja men det vet man ju då. Ja, alltså. Det är helt säkert. De ska bara tillbedja. Ja, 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 faktiskt. Och ja, det är ju inte kanske så många som tycker det är skitroligt att underlivsporslinet blir president då. Och sen kommer objuden militär in här. Det verkar lite förargligt. Mm. Men på andra sidan så kan man säga så här. Det utgör väl, om det är så utgör väl det en ganska rimlig förklaring till varför ja, hon MeToo-mustan där sitter och pratar om militära angrepp. Och det behöver ju inte just det att man tar till vapen, alltså väpnat så. Det räcker militärt angrepp. Ja, är de här så... Reser de in så reser de in. Ja, alltså, och sen om då svensk... så att säga, reguljära enheter skulle välja att ta till våld mot de här, då kan man säga att det blir en olycklig utvecklingssituation ganska enkelt. Ja, faktiskt. Och ja... Oh. Varbölden Varberg. Ja, där ska man inte negligera risken för korruption. Men det är bara det här landet som det inte ska negligeras. Mm, mm. Ja. Och sen så... ja... beskriver man då att det faktiskt... ja, de har ju naturligtvis mätt korruptionen här med 100 poäng i max och vinner gör Danmark, de 88 och Sverige 85. Det vill säga vi har i stort sett ingen korruption här, utom då eventuellt i Varberg. Ja, men kanske det, men det var ju kanske alltså. Ja. Det kunde... men, alltså det är ju bara en risk för korruption och så länge man inte negligerar den så då är det lugnt. Ja, men det gick inte att utesluta helt. Alltså. Nej, inte totalt helt och hållet, nej. Nej, men visst. Inte ens i Varberg. Nej, men så är det ju. Mm. Det är ju liksom en grej som man får tänka på. Alltså, inte ens i Varberg. Alltså. Inte ens det. Nej. Imorgon är en sån här mars då. Ja. 1000-mannamarschen. Ja. Och där bullar de upp alltså. Mm. Ja. Kajal Marcus är på banan. Kajal Marcus var på banan där. Ja, ja visst alltså. Polisen inte nöjd. Nej, precis. Nej. Så vi får se. Ja, vi får väl se som sagt vad det är värt. Det kan ju vara en liten sådär, vad ska jag säga, en bra provballong kanske. Ja, absolut. Ja. Men Adam, vi får se då. Jag läste när över 1000 hade sagt att de skulle komma och ett par 1000 hade anmält intresse då. Mm. Och arrangören säger ju själv då att han hoppas på i alla fall ett par 1000. Vi får se. Vi får väl se vad det blir av ett. Och ja, sen är det ju frågan om... polisen är poliser främst för att tjäna pengar eller för att vara poliser. Mm. Det är en mycket bra fråga. Det är en intressant fråga som man måste börja ställa här nu. Faktiskt. För då är det ju då blir det ju bara en plånboksfråga i så fall. Mm. Då behöver man ju aldrig prata om. Nej, det behöver man inte göra så. Det är den som betalar som bestämmer, ja, punkt liksom. Och det kommer snart även en svensk kunna tänka sig. Mm. Vi la upp en rolig bild på en Palantir och ja, några gubbar som står där från arabvärlden och Donald Trump tillsammans med Donald Trump. Mm. Och ja, som sagt, Trump samarbetar med The Dark Lord of Mordor, det vill säga Investors ordförande. Eller ja. Ja, det måste vara så. Ja, det så måste det vara, helt enkelt. Det här är... Det är därför liksom de sista bilderna vi har fått se på... eller Marcus Wallenberg ofta som sa hans... ja, men det gick ju några ut det hållet igår. Nej. Det... så är det... nej, men det är lite sådär speciellt, helt enkelt. Ja, då kommer vi väl till den här liran då. Han är ju lite annorlunda. Ja. Igen. Det är knappt man tror han var svensk, men ja. Men det var han. Ja, men lite så. Men han var så mycket svensk så det fick de sluta upp med och sätta in lite fransmän istället i hans position. Ja. Och ja, han beundrade alltså det amerikanska frihetskriget då 1776 där och skrev ju om det här och uttryckte så han var en väldigt stor och framträdande supporter av det här. Det var. Och det var väl kanske inte alla intressen från de ostindiska kompanierna lika roade av, då skulle man kunna säga. Ja, men inte. Nej. Så var det ju. Och
Han kunde inte alltså låta bli att beundra de här amerikanernas mod och entusiastiskt uppskatta deras vågade. Ja, deras daring i original. Deras vågande kanske. Att han vågade helt enkelt. Ja. Han stod upp liksom. Och ja, det är ju vad det är. Och det är egentligen det arvet vi har med oss. Och det här med borgarkungen och det här, det har inte med oss att göra egentligen, utan det är en konstruktion som de här gamla vanliga finansintressena och ekonomiska intressena har ställt till med, och det är väl som det är helt enkelt. Det är som det är. Beläser man på lite om det här, det räcker med Wikipedia. Faktiskt. Så behöver man inte vara så osäker. Nej, men alltså, slå upp Gustav III på Wikipedia och läs igenom det som står där. Det är lite halvintressant. Och det är väl en bra grej i det här, är ju faktiskt att en av de käpphästarna som Gustav III höll sig med, det var det här med korruptionen. Och möjligtvis kände han väl till då det här begreppet Stockholmsbyråkrati, va? Han gjorde nog det, hade ändå hållit, ja, men det är ändå 150 år efter Oxenstierna. Ja, så det var ju ganska fast förankrat. Det verkar nästan så. Det är så. Ja, så kan man väl säga. Och han var ju inte helt, alltså han hade inte så ont av att förlora någon konstitutionell strid som han sa liksom, va? Men nej. Det som störde honom, det var ju just att landet, nationen, hade sjunkit ner så mycket i korruption så deras glädje hamnar i anarki, som han uttryckte det. Liksom. Det deras sällhet hamnar i det. Och så är det väl, jag med det. Ja, det vart ju inte så jävla muntet här efter honom. Och det var nej, men det kan man väl säga blev lite halvdåligt. Ja, visst, absolut. De var inte så jävla sälla här. Nej, och men det var inte planerat förresten. Nej, fan, nej. Det bara blev de så. Skulle, de skulle inte till Delaware och de här grejerna. Nej, fan, absolut nej, inte. Okay. Nej, det var alla vädret och slumpen. Och ja, men det hade ingenting med betalningsmedel. Och nej, men ekonomi hade ingenting med det. Det fanns knappt betalningsmedel på den. Jag tror inte det fanns ekonomi alltså. Nej, det fanns inte det. Det har aldrig funnits det. Det är 1900-talet. En sak var i alla fall säkert, att det fanns i alla fall inte telefoner just då. Men och så till, är det. Det kom snabbt. Ja, visst. Nej, då var det fortfarande bredduvor och sådär. Ja, och kurirer. Visst. Ja. Men jaha, och USA tänker sluta, eller så att säga, stoppa länder från att manipulera sina valutor. Det är ju mycket speciellt. Mm. Och då räknar man upp ett stort antal sådana här då. Och fantastiskt. Man kan säga så att de enda två som inte är möjligt kan bli utsatta för det här, det är de två som har BlackRock i centralbanken. Ja, och det kan ju inte alla ha. Nej, eller hur? Det går ju inte. Här kan man säga så här, här piskar man in centralbankerna helt enkelt i det här. Ja, antingen de vill eller inte. Det här är ju utvecklingsbart alltså, det går inte att komma ifrån. Man kan ha tänkt på det. Ja, visst, absolut. Faktiskt. Det är nog tänkt att det ska rulla vidare. Det ska bli något mer av det här. Ja, det ska bli. Eller hur? Jag tror det, jag får det intrycket. Ja, jag också faktiskt. Lite grann. Men jag har haft fel förut. Så. Ja. You never know. Ja, en gång i alla fall. Ja. Ja, men då kommer jag på att jag har rätt. Ja, sen. Jaha, vad ska vi säga? Vi säger att världens största datamaterial om demokrati och undersökningar, det görs i Sverige och det är finansierat av Knut och Alice Wallenbergs stiftelse. Och sen finns det faktiskt inte så jädra mycket mer att säga om det. Nej, man måste ju förstå att den demokratin som det här undersöker, det är ju svensk inte, demokrati. Ja, men det är ju liksom inte så att man har, så att säga, man undersöker, om man har ett undersökningsuppdrag eller ett utredningsuppdrag och så vidare och sådana grejer, då är det ju inte så att det är målsökande utredningsuppdrag på det sättet, alltså att man ska komma fram till någonting som är bra då för investorföretagen. Så är det inte. Nej, hur skulle det? Det här står ovanför. Alltså. Det här är rent samhällsnyttiga grejer. Alltså. Oberoende. Vem fan var det som sa det? Det här ett lätt drag av blygsam patriotism, eller fan drog de till mig? Vad är det? Va? Jag tror att P.O. Nilsson. Okej, ja det. Ja, just det. P.A. Nilsson. P.M. Nilsson. I Dagens Industri, ja, en gammal artikel. Ja. Ja. Och deras ägande i de här som Saab och sånt, det var ett utslag av Wallenbergs stillsamma patriotism. Ja, så var det. Så var det. Det glömmer man inte när man läste en gång. Det, den var tung. Men ja, det är det alltså. Den var riktigt. Det är därför vi vet att vi kan lita på de här organisationerna och bara släppa allting. Amen. Vi kan bara tänka på Mello och sport. Ja, visst. Så och så tänker de på det andra liksom. Ja, det är ju faktiskt rätt så bra. Ja. Det måste man ju säga. Så är det.
Skönt helt enkelt. Skönt var det. Ja, ja, visst. Det är skönt. Ja, men soft liksom. Mm, så där. Då behöver man inte hålla på och tänka på så massa jobbiga saker. Ja, kan man bara glida. Och ja, Donald Trump, han tycker inte om Karl Rove, kan vi säga. Nej. Det sa vi för 10 000 år sedan att han inte gjorde. Eller måste, det kan inte vara så. Då var det väl första gången jag upptäckte då att eftersom ingen kan missa att Karl Rove är en idiot. Och Donald Trump har byggt skyskrapor i New York. Den här ekvationen gick inte ihop. Han måste spela teater, punkt, slut. Liksom. Där var det liksom helt givet. Alltså. Börja snacka om Karl Rove och hur bra han var. Liksom. Det, alltså snubben är... Ja, han får John Bolton att framstå som jävligt liberal. Alltså en icke-lirare. Ja, och eftersom vi vet att vi kan ju faktiskt lita på våra politiker. Ja, absolut. De vill faktiskt medborgarnas bästa. Jaha, det var så du tänkte att du kunde lita på dem. Ja, du vet. Jo, men det är klart. Jo, men det är klart. Det är såklart inte. Ja, och då så har man gjort en undersökning, förstår du, så här. På, man har, de investerar i aktier, de här människorna. Det är de som, alltså, de som tar ut lön. De flesta gör ju inte det sådär. Alltså. Nej, sätter det i bolag och lagrar det i bolag, slipper de betala så skatt. Så är det faktiskt. Skit i det nu. Så här, ska vi inte vara sådana. Eller också gör de så här. Att de tar de här pengarna som de får. Så investerar de i aktier. I de här bolagen. Det är smart. Vad fan, vad bra alltså. Ja, skiljer. Och sen öppnar man kanalbolag. Och sen kan man göra räntesnurror. Och tar man bort vinsten också. Kan man göra. Det är win-win hela ingen, vägen. Det är ingen enda politiker som har kommit på det där, nämligen. Någonsin. Men faktum är att det är sant. Det är inte, för det var någon som var tvungen att tala om det för dem. Alltså, här ska ni göra. Okej då. Ja, det kan ju vara så. Sen var det köpt. Sen köpte alla, alla tog det rakt då. Ja. Ja, men i alla fall. Det roliga med det här, det är ju att de gillar aktier. Mm. Vilka aktier gillar våra politiker bäst? Tada! Nu är det bara för de är så skickliga företagare. Ja. Och ärliga och uppriktiga och faktiskt inte tänker på sig själva främst. Inte ens med bolagen. Därför väljer alla politiker, eller de flesta politiker, att investera sina pengar i Wallenbergsfärens bolag. Tänka sig. De har faktiskt inget beroende alls. De har stoppat i allt de har i de bolagen. Ja, men varför skulle de inte göra det? Det vet ju alla att Wallenberg, för de har ju, det har ju funkat i flera hundra år. Liksom. Har ju delat ut Nobelpris så länge. Ja, det, alltså, det måste ju vara en säker investering. Ja. Så det förstår man ju att de... Ja, alltså det är inte så att man försätter sig i någon beroendesituation. Ja, eller nej. Men så, jag bara tänkte. Ifall alltså. Mm. Världen har inte kommit någon närmare och tala om var den här covid-19 kommer ifrån. Ja, men vi säger så här, det har vi väl visst gjort. Vi har väl börjat närma oss ett... gensaxiskt genombrott. Ja, precis. Gensaxiskt genombrott, ja, precis. Ja, det är dags för ett nytt Nobelpris. Ja, precis. Och Marcus, han blir lite så rätt kissnödig i stjärten nu. Det går tungt här, så han... Ja. Den galna arrangören tror inte viruset leder till sjukdom. Och nu ska polisen ta tag mot det här. De ska slå in vett i huvudet på den där gönan. Mm. Så han lär sig, helt enkelt. Ja, alltså, förstår de inte så... Ja. Mm. Men man kan säga så här, kommentatorsfälten är ju faktiskt vad de är. Ja, faktiskt. Ja, så är det. Det är liksom... Så är det. Ni kan känna tillförsikt i det. Mm. Ni har inte berömt er än, jag tänkte göra det på slutet. Mm. Så ni får det mer på slutet istället. Ja, och det gäller ju att popularisera det här gänget då, som man investerar aktier i. Och... Börje. Han är Alibaba där. Ja, just det. Ja. Alibaba, ja. Det är det första man tänker på när man tänker på Börje. Det är Alibaba. Eller så är det något annat man tänker på först. Ja, han är vd för Ericsson. Liksom. Så var det också. Han hade suttit den där gubben. Ja, han har varit där med. Ja, visst. Alltså. Nej, det här, 2020 fick han 106 miljoner. Ja, men det var han. Och så skickade han upp en bild flinande på honom i DI. Ja, han ser väldigt glad ut. Ja, faktiskt. Man kan säga så här. Det känns lite som att man krattar manegen för att Börje ska bli populär. Mm. Det är... Ja. Ja, alltså, det är, man kan säga så här. Vi är där alltså, igen. Det är så öppet nu. Liksom, myllan där det kan växa där, så, och där gör gällande så här att Börje har gjort jävla bra grejer. Så, han är värd 106 miljoner.
helt enkelt. Mm. Mm. De åker visserligen fast för muter och allehanda brott och allting verkar peka in och lägga skuld på Sverige. Men det är klart, karl ska ha en slant. Jag tror fan, det är ett jävla hästjobb. Ja, men det får man ju nog ge. Det har de gjort. Mm. Och det är ju egentligen bara frågan. Han har ju lagt mycket tid på det här. Ja, men alltså... Vems nytta? Och det är naturligtvis nu som vi vet, det är samhället. Ja, självklart. Mm, det är så. Texas öppnar till 100% och så var det här i svenska medier. Mm. Och då kommer ju naturligtvis folk undra varför. Och då kommer några till att tycka att nej, vad fan är det här för skit? Ja. Speciellt som de liksom mer och mer här ska det stängas ner då. Men man kan väl säga så här att varför ringer inte Kaj Ahlmarkus till polischefen Texas, i Texas och talar om han, är det allvar här? Alltså. Ja, exakt. Ja. Ja, bara varsko han. Liksom. Ja. Nu får du skärpa till det. Ja, men det här Texas är ju liksom en ekonomi som är lite större än svenska då kan man säga. Den är sjunde störst på jorden tror jag till och med. Ja, alldeles efter Kalifornien. Ja, alltså. Visst. Det är ju rätt stor grej där. Ja. Alltså. Men inte det en allvarlig pryl då om de bara skiter i det där med covid från dag till annan liksom? Det är det ju. Men man kan väl säga att det är make or break alltså. Jo, men borde inte liksom Marcus tycka att det här är ju en jävla tråkig historia. Alltså, den måste ju hjälpa dem. Alltså. Mm. FN måste ju ta tag i det här. Alltså, det är ju livsfarligt. De riskerar ju hela planeten som de håller på. Alltså. Och vad gör vi i Ja, eller hur? Ja. Alltså, det måste ju säga 30 munskydd på de där jävla dårarna. Alltså. Ja, om det räcker. Ja, faktiskt. Det är liksom allvarligt, lite minimum. Alltså. Ja, det är viktigt alltså, att Marcus har tag i den här grejen. Och sen har vi då mikroskophjärnan höll jag på att säga. Men, och här gäller det att hålla sig för skratt om vi ska gå in. Alltså, det finns ett ultratufft mikroskopisk en ultratufft mikroskopisk varelse som blir uppkallad efter Greta Thunberg. Ja. Och jag klarar inte att hålla masken in för det. Det bara är så... Men då tycker du de driver med Sverige? Nej. Det kanske är en viktig viktig sån här varelse. Viktigaste varelsen på planeten. Jag tror inte alls det här menat. Vad fan tror du? Alltså, men vadå? Ja. Tänk efter här nu alltså. Här har vi alltså världens mest viktiga frontfigur som träffar påven, håller tal på alla viktiga såna grejer. Visst. Ja. Och så uppkallar man då ett sånt här djur. Ja. Efter henne. Då är det klart att det måste vara ett superviktigt djur. Ja, naturligtvis. Alltså om hon nu har varit världens främsta opinionsbildare under en stund där. Alltså. Ja, då är det klart att det här djuret. Mm. Det är det. Det är det. Och grejen är att det är inte första djuret hon har uppkallat efter sig. Hon har faktiskt fått andra uppkallat efter sig. Jag kommer inte ihåg riktigt vad det var, men jag vet att hon har fått andra. Ja. Grej också. Men när man får ett ultratufft mikroskopiskt djur uppkallat efter sig. Ja, det är bara det liksom. Det dubblar här alltså. Hardcore. Ja. Ultratufft mikroskopiskt. Mm, mm, mm. Nej, men jag förmodar att hon är jätteglad. Ja, det tror jag också. Ja, och vi är stolta. Ja. Vi blir stolta. Ja, jag känner liksom det känns inte alls som att de liksom signalerar svensk idioti. Nej, inte så. Men som sagt, att väcka Sverige ur det här, det är en uppgift som vi har på oss tillsammans. Och sådär. Ja, de här undervattenskablarna, de går lite som de gör och det är ju... De ligger där de ligger. Och sen har vi det där att de här måste kopplas ihop, för det är transmissionen som är själva poängen. Utan transmissionen händer, då går det inte att hålla på, helt enkelt. Och det är väl inte Huawei som står för all transmission, om vi säger som så? Nej, det är ju inte det. Utan det är ju lite som det är faktiskt. Och... I Norge så tänker man sig så här att det här ryska Sputnik-vaccinet blir troligen godkänt i EU och Norge. Det kommer det, ja. Då undrar vi, som vi sa från början här, när blir det godkänt i Sverige, tror du? Är det direkt eller är det... Ja, alltså, är det så att man kan ju säga så här, alltså, om man godkänner det retroaktivt, alltså, då kan man ju säga att då har du ju haft chansen att verka under längre tid. Så då kan man ju antingen säga att nu är alla friska, eller så kan man säga att det inte var något bra vaccin liksom. Så man kan ju välja då alltså. Ja, det där är bra. Det där var svenskt. Ja. Ja, imponerande faktiskt. Ja, faktiskt. Ja. Så. Och Myanmar. Försvarsministern där alltså. Ja. Han alltså Myanmar, det de
Ja, det är ju sanktioner på gång. Alltså, där. Ja, ja. Men militärer får ju hållas. Det är ju ingen snack. Det är ju de, men man ger sig på försvarsministern. Alltså, då. Mm. Men de här lirarna här, de har ju haft någon att göra med Ericsson som vi känner till. Ja. Faktiskt. Och till och med som bolag, sagt, att vår gode Carl Bildt satt i styrelsen. Ja, men det var så. Ja. Ja. Han igen alltså. Han igen, ja. Ja, ja. Han igen. Jaha, och underlivsporslinet. Vi saxar. Det räcker inte med FBI, vi har en annan. Ja, ja, men vi saxar in det liksom så här. Så att, för det blir, det, ja, vi gensaxar in det här. Vi genar och saxar alltså. Mm-hmm. Ja. Och USAs presumtive president, eller vad säger man, föreställande presidentföreställare Joe Biden förbjuder CIA och militären från att utföra drönarattacker utanför krigszoner utan regeringens godkännande. Det rapporterar Washington Post och New York Times. Just de två är ju en bra kombination också. Oh ja. Precis. Oh ja. Restriktionen sker parallellt med att en granskning av hur stort spelrum som CIA bör ha i kriget mot terrorismen har påbörjats. Efter beslutet är CIA och militären begränsade till att agera självständigt i de här frågorna då. Alltså. Jaha, men vad var det vi sa? Vad, han gjorde väl det, den här Miller hette han, va? Som bara ställdes där ett tag. Mm. Ja, och han drog ju tillbaka den där supporten från Pentagon för logistiksupporten alltså, ja, för CIA, och utan den då är ju så att säga CIA ganska vinklippta. Ja. Och tar man bort drönarfunktionen så att säga, nu kan man säga att det är bara då är det bara bokstäverna kvar snart. Ja. Men vi sa ju det faktiskt då på ett tidigt stadium så här att ja, vem vet, underlivsporslinet kanske krackelerar och lägger ner CIA. Mm. Det börjar bli missfärgat i alla fall. Ja, eller hur? Alltså, ja. Det är en sån här riktig gammal gulpis. Ja, alltså det är inte ens vesjanka. Räcker för att nej. Så är det. Shit, det där är som det är. Jo, ja. Undrar om det får med sig konsekvenser för några andra underrättelsetjänster på jorden som har samarbete. Nja, tror du det? Ja, jag vet inte hur själva logistiken blir då med de här instruktörsförbanden som vi har haft till exempel i Irak, Irak och Syrien då. Mm. Mm. Och då kan man ju tänka sig så här, vi kan inte helt utesluta att svenska kontingenter, alltså reguljära förband, och för all del finns det nog en hel del andra typer av förband också som finansieras från Sverige i form av miliser och sånt där, de här som utbildas och så. Ja. Mm. De har ju med en sannolikhet som överskrider visshet kopplingar till den irakiska ambassaden och den verksamhet som bedrivs där. Jo. Det är bara så. Jo. Och det behöver vi inte ens diskutera. Nej. Men om nu själva logistiken för CIA försvinner genom att det reguljära understödet i de delarna de tas bort. Mm. Då kan man säga så här. Nu känns det som att de svenska enheterna får verka lite mer för sig själva. Lite mer isolerade. Sådär. Ja, nu gäller det att ta fram de svenska ledaregenskaperna. Mm. Och inte tänka på sig själv främst. Vi önskar deltagande varmt lycka till. Det kan man säga. Absolut. Fantastiskt helt enkelt. Vad kan gå fel då? Mm. Att de inte vill ta hit de som är fast där nere. Ja, det kan vi tänka oss att de inte vill. Mm. Det finns ju en och annan fru där som har sett de här instruktörerna och så vidare. Ja. Det är helt, det kanske till och med finns foton säkert. Det kan till och med finnas sånt. Ja. Och de kanske övar med vapen med... som kanske inte... Kanske, alltså de vapnen kanske är blå och gula rent utav. Ja, men vad som helst kan göra, man vet ju inte riktigt så. Nej, det kan ju vara både det ena och det andra som inte är sådär... Ja, men lite så kanske. Jaha, och så kommer vi in på de lite mera, så att säga, moraliskt tvivelaktiga killarna igen då. Det finns då ännu mer förfallna människor eller fallna änglar. Ja, då visade det sig då att en gammal trotjänare till Bill Clinton då, Doug Band, han vänder under galgen, verkar det som. Verkar så. Ja, och börjar att sjunga som en kanariefågel gällande
sin gamla arbetsgivare Bill Clinton. Det verkar ju lovande. När det gäller Epstein och Maxwell och underrättelsekollektivet tror jag vi har tagit det några gånger. Det har varit upp några gånger. Ja, ja, precis. Så vi behöver ju inte ta det idag igen kanske. En annan grej som jag tycker vi tar upp. Men vi är tvungna, för här kommer det. Det här är bra. Så det, här, det fanns en kille som heter Micke Rålinsson på Kustjärnskolan en gång i tiden. Han var en bra kille det här. Och han började då så att säga hamna i den här svängen. Han hamnade i den här svängen med underrättelsetjänsterna och han sålde sig väl aldrig sådär riktigt. Och det blev inte så bra. Nej. Helt enkelt för honom. Och han är död nu som en följd av det. Och det går faktiskt inte att tro någonting annat om det här. Och det här har varit uppe nu här förleden igen. Och det här är någonting man inte vill prata om. Det här handlar om korruptionen inom EU och ja, Italien och Balkan. Och då har vi Italien igen och då, ja, då har vi också det amerikanska presidentvalet. Ja, igen, visst. Och, ja. Och de här grejerna kommer ju att koppla i varandra helt säkert. Ja. Och i alla de här sakerna vi pratar om så har vi ju faktiskt den här, vad ska man säga, en genuina hemlandstoner alltså. Man hör nästan fäbostintan där alltså. Du hör liksom den svenska folkmelodin i bakgrunden hela tiden. Ja, men exakt alltså. Det är ju fantastiskt tycker jag. Och ja, jag vet inte om det här kan bli så mycket bättre för svenskt vidkommande. Men det är ju skönt att se att några försöker i alla fall, vill jag säga då så här. Och Ulf Kristersson, han är ju en man med... En är man. Det vet inte jag, en hen då. Mm. Ja, och ja, hör du, det är ju sådär med de här aktierna och det är ju klart att det tror väl någon det att Kristersson tycker att Sverige ska skriva egna vaccinavtal. Ja, han tycker ju det. Ja. Och det kan man väl inte se som något sådär särskilt olämpligt för honom. Nej. I andra sammanhang eller i andra länder så ja, men då hade man kanske tyckt att det där var väl lite osnyggt ändå, va? Eller det var helt jävla idiotiskt, och du dum i huvudet här, liksom. Ja, men sådär då. Och, ja, det är... Ja. Ja, nej, de har sina preferenser, men de har inga preferensaktier. Ja, men lite så. Det är väl så. Men de har aktier. Ja, han har ju varit på vaccinationsbyrån, och sen adoptionsbyrån. Ja, precis. Den där. Ja. Nej, men... Att inte han är frihetsberövad, det kan bara ske i Sverige, skulle jag tro. Men det löser sig nog vad det lider. Men man kan säga att han inte är frihetsberövad. Det är ett tecken på att han är svensk. Ja, lite. Ja, visst. Fine, visst. Så kan vi säga. Ja, visst. Och sen dök upp en film. Donald Trump, han var i Schweiz här förleden, för några dagar sedan. Det verkar så, ja. Och sen har han varit och flyger helikopter på något annat ställe också då. Och jag vet inte om det är en gammal Finland, alltså det är svårt att avgöra. Ja, det kan man säga, absolut. Men den här i Schweiz i alla fall så tillvida klar att då flyger han med Marine One. Mm. Och det var ju en lite speciell grej, kan man säga. Det är det. Om den är tagen på senare tid. Det var samma, alltså. Det var lite intressant det här i söndags då när han höll talet där på CPAC och grejer. Alltså, jag såg bilderna och åkte därifrån. Och man kan säga den konvojen han hade, för då kom han därifrån, den var inte mindre än när han var president. Nej, men så verkar det. Och Biden har garanterat ingen sån konvoj. Det är ju ingen som har sett Biden åka konvojen, så det är svårt kan att säga. Kan man lite så, alltså. Men, ja. Ja. Jaha. Då kan man ju väl säga att Ygeman blir glad. Ja, det är ju Ygeman, bra att han blir glad. Ygeman har, vad som säger rättmätningen tillkommer, garanterat. Han har sin fru och hon har varit kopplad till alkoholtillstånd i Stockholm. Där har hon bedrivit verksamhet helt enkelt. Och det kommer komma fram. Anders Ygeman är vad han är. Och det behöver vi inte sagt. Digitaliseringsminister var väl typ en av de titlar man kunde ha. Och ha suttit på dubbla stolar. Ja, för mig att han ingick där. Jag kan inte svara på det. Men, det var några stycken. Alltså, det spelar roll. Så fan, de hittar bara på en ministerpost. Ja, till gubben som ska byta mössa. Va? Och ja...
Han vill naturligtvis ha det här att låsa in. Att inte Anders Ygeman är bland de människorna som nu riskerar rättsliga påföljder av internationell karaktär, det har jag svårt att föreställa mig. Och han lär nog inte få dela cell med sin fru, de får nog separata celler. Ja, det verkar väl ungefär kunna ligga i farans riktning. Och är det inte så, så får väl vi jobba för att förändra lagstiftningen för att kunna göra slag i den saken. Mm. Något ansvar måste utkrävas i det här. Ja. Det går inte annars. Nej. För nästa skitgäng, det är ju Vasakronan, eller för detta AP Fastigheter då. Vasakronviruset. Ja, shit, alltså vilka jävla lirar alltså. Det finns en Hanna Jessing där, hon. Okay. Ja, Gunilla Urhus alltså. Det var två riktiga stjärnor. Det fanns en hel stim alltså. Ja, det. Men det var ju, ja så att säga, ja det var ju mer manschettaffärer och sådär som det gällde sådär. Men de har ju då visat sin moral i andra sammanhang, de här bolagsjuristerna. Mm. De har naturligtvis ingen aning om vad underleverantörerna håller på med. Det är visserligen ganska dyra byggen och typ hur dyra som helst. Det är liksom top of the line då så här. Och ja, och skulle bygga då Amazons flaggskeppsbutik då. En est då, han fick 26 spänn i timmen. Och ja, AP Fastigheter eller Vasakronan nu då. Hade ingen aning. Nej. Hade de haft en ordning så. Och folk fattar hur mycket mygel det är i de där. Och de har ju ändå med pensionsfond. Alltså så. Det är bara mygel. Ja, det är så Stockholmsbyråkratiskt så att. Tar du bort det, myglet så finns ingenting kvar. Det är bara polityr alltså. Ja. Alltihopa, det är ingenting annat. Ja, det är... Ja, det är helt värdelöst alltså. Det där. Helt jävla bedrövligt. Så sopigt så liknar ingenting. Mm. Ja, och hur var det nu med Joe där? Gamle Joe, ja. Ja. Det flygs lite bombplan. Från Norge. Ja. Inte nog med att de landar liksom på marinen, landar vid Landvetter. Det fanns redan amerikanska grejer i Norge. Ja. Och de var ute och flög här nu. Ja. Men alltså, folk måste ju tycka så här, vadå, kommer underlivsporslinet trappa upp här nu alltså, så börjar flyga nära Kaliningrad och såna här grejer. Jaha. Men vad händer då? Om de har utgångsbas på skandinaviska halvön, kommer inte de bli sura då? Ja, alltså, ja, man tycker... Om de har luftrumskränkningar på skandinaviska halvön, borde inte det vara liksom lite stämningshöjande eller stämningssänkande? Hur man ja, det kommer att påverka stämningen i Ryssland. Men så kan man tänka sig. Och kommer man kanske undra, varför upplåter svenskarna och norrmännen luftrum och såna här grejer för den här typen av norrmännen kan man förstå, de är ju med i NATO ändå. Jo, men jag antar att de flyger väl inte... runt och sådär. Nej. Jag tror att flyger över Sverige, va? Ja. Eller kanske är så flyger runt. Men skitsamma. Ja. Det kommer i alla fall bli lite dålig stämning helt enkelt. Det kommer ju ge konsekvenser helt klart detta. Ja. Jag tror liksom inte ryssarna bara, ja, det är inget att bry sig om. Vi skiter i det. Och det var inte så det var tänkt att vara. Nej. Utan de vet nog ganska exakt vad de skulle säga innan det ens hände. Om men andra sidan kan man ju säga så här, då kan man ju förklara... Man kan ju ha det som förklaring då, så att man är rädd för att det ryssarna tar emot det här på ett dåligt sätt, så därför väljer man att förstärka upp truppnärvaron i Sverige till exempel. Då har man ju förklaring till det. Ja, på så sätt. Ja, och sen kan ju de sitta här och flyga runt med sina små Ospreys och sådana här. Ja, och svenskarna känner sig nöjda, för alla vet ju att ryssen är livsfarlig och kommer invadera oss när som helst. Nu har vi ju liksom hjälp av USA. Ja, visst. Har vi ju amerikansk militär, men då tänker så ryssen för mer än en gång innan vi invaderar oss. Ja, men precis. Exakt. Tack USA så, och Biden. Ja, men det var visst att vi kunde lita på underlivsporslinet alltså. Så är det. Ja. Så är det. Ja. Ja. Nej, ja. Alltså det här är liksom, nu börjar vi snacka helt alltså. Det nu börjar vi tungt faktiskt. Ja. Mm. Nu har man kommit på då att den här övervakningsstaten i Kina, den hårda diktaturen där de har så många miljardärer. Kommunistdiktaturen med dollarmiljardärer. Ja, ja, men visst alltså. Ja. Ja, där är ju liksom vad det är. Och värst är det då i Shanghai av alla jävla ställen. Shanghai, och då kan man säga så här, om man ska sätta lite tonen i det här då.
så kan man säga så här. Jakob Wallenberg är hedersordförande för IBLAC. Borgmästaren för Shanghais rådgivande råd för internationella företagsledare. Det kan man säga så här. Ja, och då så kan man titta var som helst. Man tar då och tittar lite på de här systemen då, eller vad man ska säga. Man kan göra i Svenska Dagbladet till och med, för det är liksom öppet på det viset. Ja. Det är inte så där dolt längre. Utan och på tal om öppet, så är just den här informationen om att Wallenberg sitter där i... Mm. I black. Ja, visst. Ja. Ja, men det hittar också på nätet. Ja. Och man kan nog faktiskt tänka sig lite grann att hade Wallenberg kunnat se till att inte det gick och se det på nätet, så hade han nog gjort det. Ja, men det är ungefär som det är lite svårt att titta på Rumble-klippet. Ja, det klarar man idag. Ja, jag har inte kunnat titta på Rumble-klippet då. Mm. Jag tycker att jag... Men, ja. En av de mest fåniga grejer var i alla fall när de försökte genom den här IP-red-lagen se till att man inte spelar in samtal med journalister längre, då var ändå det lärmaste. Ja. Och då visar de det genom att visa det att vi styr alla Android-system på planeten. Mm. Så blev det. Det var ett bolag kunde man ta deras nya telefoner och fortsätta använda det där inspelningsprogrammet. Det hette Huawei, det bolaget. Mm-hmm. Ja. Men ingen har tänkt någonting. Nej. Ja, och ja... Det är Kinas 5G-utrullning drivs av övervakning. Ja, skriver man då i Svenska Dagbladet. Det är ju långa historier här, men så vi ska inte ta hela den. Det är ja, men det är också lite intressant tröttande. Att i Kina har de övervakningskameror. Ja, hur mycket som här helst. Här har vi trygghetskameror. Ja, och värst är det då i Shanghai. Och där sitter... Där sitter han. Herr Wallenberg. Och dessutom är det så här att Ericsson är det enda västerländska företag som bedriver telekominfrastrukturell verksamhet i Kina. Ja, och just de här grejerna som man pysslar med avlyssning och alla de här prylarna har man ju liksom sålt på diktatorer i andra länder tidigare. Finns inte en enda diktator som har verkat utan Ericsson? Ja, men då ska man säga så här att då finns det ju folk på Ericsson också som skriver, så Peter Olofsson heter den då, som han skriver att Ericsson respekterar mänskliga rättigheter och vidtar åtgärder för att säkerställa att Ericsson-produkter och lösningar inte bidrar till att kränka mänskliga rättigheter. Om Ericssons teknik riskerar att missbrukas i strid mot våra principer så avstår bolaget från att sälja vissa produkter eller tjänster. Alternativt görs specifik funktionalitet begränsad. Ja, Peter Olofsson vill dock inte svara på om Ericsson har agerat på det sättet i Kina eftersom kundens upphandling och avtal är konfidentiella. Så praktiskt. Nej, jag vet inte vad jag ska säga. Det är men vadå? Ja, nej, det är helt jävla fantastiskt. Det som kommer upp i skallen, det var någonting som Donald Trump sa innan han blev president. Det var att det fanns ett företag som hette Ericsson. Och då var det väl Syrien, tror jag. Ja, de fick ju sälja trots sanktioner av Syrien, Iran eller vad det är. Men man kan bara konstatera att Trump kände till det innan han blev president. Mm. Sen såg inte han så mycket mer om Ericsson när han var president. Konstigt nog, jag kanske glömde av det. Nej, jag vet inte heller det, faktiskt. Så. Nej, eller också är det någonting som är i en längre plan som dessutom inkluderar en viss folkbildningsinsats. Så skulle, men det är väldigt konspiratoriskt att tänka så. Det är det, alltså. Men det skulle kunna vara så ändå. Men... Ja, faktiskt kunde det vara så. Ja, hur som helst, nu är det på båda sidor av staketet, så tycker man att det här med krig och Joseph Biden, det går så där helt enkelt. Ja. Inte helt populärt i alla läger, om man säger som så. Nej, och det är alltså... just det som att det inte är i alla läger, det är det som... Nej, nej faktiskt. Och här är bra också. Det här med fake news då och det svenska rättssystemet och det här med förtalsmål och att snacka skit om folk och kalla dem för antisemit utan att så att säga ha fastställt vad antisemit är för någonting då. Mm. Eller förintelseförnekare eller så. Och begrepp som då saknar en rättslig definition då. Mm. Ja, eller är det här bara något allmänt man gör för att misskreditera någon? Snacka skit alltså om den.
Och det här kommer naturligtvis att, precis som i alla andra rättssystem där det här faktiskt fungerar, och där skadeståndsrätten också är någonting som skapar en viss avhållsamhet för till exempel sådana som Expo, och svänga sig med en massa begrepp. Ja, man kan väl säga att Expo är inte en tidning som hade kunnat ges ut i USA. Så kan nej, man men så kan man säga. Mm. Mm. Det är ju i alla fall inte så. Med det innehållet och den, de ord man använder. Så det är alldeles säkert. Mm. Och ja, det är dags för många saker att ta vid nu. Det kommer att hända en enorm massa saker. Ja. Och ja, vi sitter väl, ja, och vi gör inget annat, sitter och väntar. Vi skriver ju aldrig något. Nej. Och ja, det är som det är nu helt enkelt. Och ja, vi ska väl säga att först som sist så ska vi väl säga att den här systematiserade smugglingen, allt från vapen och människor, narkotika och så vidare med staters inblandning. Ja, det är vad det är, och det kommer fram nu på bred front. Mm. Alla fattar att det här är en riktig jävla kalankasoppa. Och här i Skandinavien så har vi Maersk, vi har Stena. Och sen kan man säga att man behöver inte säga så här mycket mer. Har man Maersk och Stena? Vi har några till, men fan, det räcker bra med dem alltså. Mm. Men vi har några till, det är Valenius. Det är i alla fall, ja, jo, men jag menar, om man ser globalt sett så kan man säga de största rederierna. Ja. Det här är precis som Ostindiska kompani. Verksamhet i den meningen, så det är ju liksom, ja, det är så jävligt man kan föreställa sig, såklart liksom. Och så har det naturligtvis alltid varit och aldrig varit på något annat vis. Det är helt makalöst bra. Jag får väl erkänna att jag är skyldig till smuggling när jag jobbade, och jag smugglade själv lite grann sådär, men det är preskriberat nu, det är så länge sedan, men hur mycket vi än smugglade så målade vi aldrig om hela båten och döpte om den liksom. Det gjorde vi aldrig faktiskt. Men det verkar som att de sysslar med sånt nu. Ja, utvecklingen går framåt. Mm. Så. Ja. Och fler identiteter på båten elektroniskt också. Fantastiskt. Ja. Och så byter de laster och har sig hur som helst. Ja. Bara stannar till och lämpar över och tar emot och fixar och trixar. Ja, men det verkar ju fantastiskt bra det här. Du, Elon Musk där alltså. Ja, han levererade faktiskt idag. Det tycker jag. Så, ja, men eller hur? Cybervikingar från Mars, twittrar han. Ja. Och det var allt han twittrade, dessutom. Man kan nästan säga också cybervikingar i Mars, om man tänker sig ljuset från verkligheten. Vi är ju ändå i den månaden vi är. Mm. Så är det. Så. Ja, han var här och fick corona också. Han fick corona utanför Amazons öron vid Eskilstuna. Men han fick det bara 2 gånger av 4. De andra var 50-50 där. Ja, det var seriöst. Ja, det var oerhört seriöst faktiskt. Mm. Oerhört seriöst. Mm. Undrar varför inte Marcus Oskarsson klagar på honom? Ja, det är en bra fråga. Han kanske gillar Musk. Jag måste säga att jag gillar han Musk lite grann. Alltså, han gör lite intressanta och roliga saker. Trots att han är en sån här kulissmiljardär. Det är han ju. Det är han också. Men. Ja. Mm. Ska vi tråka ut om en timme till? Nej, men däremot så ska vi tacka så väldigt mycket. Jaha, ska vi? Ja, det tycker jag faktiskt. Ja, okay. Connys inrådan och han med hans goda omdöme, hans trevliga uppsyn och glada morgonhumör framförallt, det skulle vi säga. Ja, och då så ska vi säga så här, att fantastiskt, som vanligt. Mm. Vi hoppas vi inte har förstört för mycket av er tid genom att sitta här och älta gamla saker som alla borde känna till. Men för all del, ni gör ett fantastiskt jobb, och ja, det är ordbyggnationsförmågan. Ja. Den utvecklas rast hos en del. Ja, faktiskt. Det där är otroligt bra alltså. Mm. Det är otroligt bra. Mm. Och det där är långa ord, vet du. Det är fan med grejerna. Så när man får avgränsning på avgränsning på avgränsning liksom. Ja. Det är fantastiskt hög precision i uttryckssättet med hjälp av det. Mm. Och det är fantastiskt trevligt att ni följer kanaler, att ni ber era vänner prenumerera, att ni stödjer med gåvor på Swish och Patreon, och att ni fördjupar er på karlnorberg.se. De här grejerna vi håller på med på Telegram är jättebra att hänga på, och det håller på att tas fram en, ja, vad heter det nu då, e-bok då. Om alla de här, ja, med alla ska vi inte säga, för det, nej, då blir det ju en bibel. Massa sådana här själsliga artiklar som man
kan läsa och fördjupa om man vill ha det på ett ställe. Alltså. Och det kan ju vara lite bra. Och temat på illustrationen är inte riktigt klart än, men jag föredrar då någon tappning av Simpson av Doré. Och sen får ni kolla lite där om ni hittar vad det kan vara för någonting. Ja, det är jävligt coola bilder. Ja, sådär. Ja, med det, kära vänner, så får väl vi önska en trevlig helg. Absolut. Och vi det lovar... Ska vi, ja. Ja, det ska vi göra. Det ska vi. Ja, och vi, får, vi har telefoner och allt sånt på oss. Alltså, är det så, då rycker vi ut där i snön. Och, ja, ja. Ja, eller sådär. Så. Gör en nödsändning. Vi gör en nödsändning. Tack så mycket. Okej, trevlig helg.